Analog Heaven. Hey, los, tror jag. Klick så öppnar han sig. Så, och så tar vi facklan och facklan. Öppna boken. Står en kryddör. Ska ge öppna. Nej. Använd nyckel på dörren. Gå in.
Är det svärdet? Jag så här så länge. Går in ut. Ja. Kom igen. Gå in. Jag kan inte ta sån. Du. Slä. Kapuff. Jag tar 3 stenar. Nu har jag tagit skölden. Så, och sen tar vi det. Det börjar bli het. Jag tror inte man behöver ha en bra. Istället när han bara avslöjar en genomgång.
Det är inget vanligt ord, det är magiskt. Fel håll. Igen. Dörren är låst. Lägg mig på kappan. Så. Svärdet jag ska använda på den. Nej. Det var inte svärdet.
så då backar man in med en gång. Men någonting saknas. Svärdet. Pilen. Spiran. Kvasten. Vet jag kan hitta något då? Svärdet. Alltså måste jag gå tillbaka. In i spjutet. Okay. Det tog lång tid. Det där spjutet kommer in. Okay. Sköld fyra pilen. Ska ha en sten. Andra sten i slungan. Slungan på cyklopet heter inte man. Använd den. Handskan. Ett bibliotek. Men nu kan jag använda dem. Och då kan jag använda rullsten med en gång efter mig redan. Oh, fel håll. Öppna.
Nu ska man väl bara kunna öppna den då. Kill 6. En gaffel. Jaha. Det går ju inte. Jag fattar inte att man inte kan lämna tillbaka sakerna. Jag tycker detta va? Sådär då. Det är det bättre. En gissen gåta. Jag är eldens vän. Min kropp fylls av vind. Jag blåser med nosen. Se hur kolet glöder. Jag vet vad det är, men jag har inte den med mig. Vem är du? Var det inte passerar ut som mitt tillstånd? Först måste du ju sen gåta. Jag är eldens... Ja, jag vet... Får gå tillbaka och hämta den då. Gissa du det? Nej. Helt fel rum.
Jag vet vad det är, men vet du? Nej, varför ska jag berätta? Jag är eldens vän. Min kropp fylls av vind. Jag blåser med nosen. Se hur kolet glöder. Sexstrejk. Okej. Det är Belgien. Jag använder på den. Du gissade rätt, krigare. Du får passera. Teleskop i ett fönster på vägen stjärnkarta. Och det måste vara ett observatorium. Så. Ja. Om berätta vad då? Belg. En blåsbälg. En som de använder i... vad heter de där inga smedjorna? De använder ju blåsbälg i... Stjärna, stave, berg, ring, flöjt, eld, gaffel, karta, pilen. Använd pilen på fruntimmeret. Det är en varg. Dokum. En sphinx. Tag trumpetan. Gå upp på andra våningen. Använd stjärnan på draken. Gappa. Inte illa för en drake och en miljon bitar alltså. Jag tar talismanen. Yes. Ska vi se, har jag rätt stav? Nej, jag har inte rätt stav. Blås i avsatsen. Scary stuff.
Skulle behöva en hund här som gnager lite på handleden. Du, tag. Fast det är klart. Vi finner en tronsal. Och då ska jag använda. Spiron såklart. Vi har ju den här ringa ringur. Nej, upp, så. Nej. Jag får med dem alltså. Ja. Du. Tillbaka.
använda flaska 2. Gud, jag svävar i det blå. Använd. Stava. Låt mig börja skaka och knarra. Ser du fel eller? Nu. Ska använda token. Staven. Och sen ska jag använda äpplet på staven. Så. Tull. Tala Otari. Illumina. Nej. Använd sten på slunga, slunga på honom. Mörk och kruslig och grotta. Ja. Använd spaken. Kom igen, kom igen, kom igen. Stort mynt. Jag hoppar ner bara. Hoppar ner. Använd. Och gör en otrolig gest. Som man vill att du genast skulle lösa dig om det. Talisman. Antorna. Så gå in och se glad ut.
Använd staven. Du höjer tidens stav. Katsch! Oj, mörkt det. Nej, det hjälper inte mycket. Bye bye! Ryktet om din historiska uppdrag har redan nått ditt avlägsna hörn i riket. Första berättelsen. Undrar vad de andra är. Det skulle jag vilja veta. Jag gör så att fel rätt. Jag återkommer med streamen ungefär jag funderar på ifall jag ska köra något mer. Nej, nästa stream blir detta är ju NES-versionen Nintendo. Steam har ju kört en version, släppt en version. Så jag ska köra nästa gång. Så jag kör den versionen. Så den som har varit inne och tittat, tack så mycket. Och syns nästa gång.